Välkomna tillbaka. Kvällens V75-tävlingar går på Åbytravet och det alla pratar om är duellen mellan två av världens absolut bästa hästar som ska mötas. Båda två är tränade i Sverige. Eller hur, Peter? Ja, men det stämmer alldeles utmärkt och det är en duell som många har längtat efter och många har sett fram emot och den kommer att gå av stapeln idag här på Åbytravet. Och precis som du är inne på, svensktränade hästar, två av världens allra främsta och en duell som är lite som, ja, om ni minns Tyson Holyfield eller varför inte nu i senare tiden en VM-final i fotboll som nyss gick av stapeln Frankrike-Kroatien. Det är en duell som hela travvärlden faktiskt snackar om och det är två hästar som har presterat redan långt utöver det vanliga. Alla travälskares väntan är över. Nu möts superhingstarna igen. Ridley Express som vann världens tuffaste travlopp, Prix d'Amérique, i januari. Och vars styrka är enorm. Ridley Express eller Malnigel! Det är Björn Goppel effekt i man! Det är knallordnade Ridley Express! Han har vunnit 9 av 10 lopp på lång distans och hela 85% av sina totalt 22 starter. Men världsstjärnan har bara startat en gång sedan Prix d'Amérique, i juni då han segrade i Jämtlands stora pris. Team Ridley Express, han är tillbaka, han är inte i full form, men vi ser hur överlägsen han är ändå. Han vinner enkelt för Jorma Kontio. Propulsion var trea bakom Ridley Express i Prix d'Amérique och är sommarens stora dominant. Han har radat upp segrar i storloppen sedan januari och verkar vara i sitt livsform. Senaste vinsten var i Hugo Åbergs Memorial, där han var totalt överlägsen. Gott folk, vi bevittnar svensk travhistoria. Propulsion har avgjort Hugo Åbergs Memorial. Han gör det! Han är historisk! Timo Nurmos och Daniel Redén är Sveriges bästa tränare just nu. De har stor respekt för varandras hästar och är förstås stolta över sina stjärnor. Men han har visat själv att han inte är vanlig personbil eller Ridley Express som Ferrari. Bäst får tiden visa, men än så länge han har varit kanske den. I alla fall en av det bästa. Känns som att han nästan är bättre än vad han har varit. Styrkan har han för att göra upp om det, men sen vet jag också att vi möter en väldigt, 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 väldigt bra häst. Giganternas möte i det numera 3140 meter långa loppet är utan tvekan årets läckraste travduell. Ja, ungefär vid 27 så får vi svaret på vem av de här båda, eller om det blir någon annan, som segrar i Åby stora pris. 2 miljoner kronor dessutom till vinnaren. En annan riktigt häftig duell är reprismötet på Sprintermästaren som är ett annat stort travlopp som gick av stapeln i juli i år på Halmstad travet. Perfect Spirit möter Lucifer Lane igen. Perfect Spirit som är hästen som ägs av en storägare, tränas av en stortränare och körs av mycket välkände Örjan Kihlström. Perfect Spirit vann över Lucifer Lane, familjehästen som var så nära att vinna Sprintermästaren men som har gjort det så himla bra. Johan Nilsson är den som kör hästen. Det är lite David mot Goliath, är det inte så? Jo, det blir ju så. Det är som sagt stora tränare och stora ägare mot en liten tränare, liten kusk och liten ägare. Så det, den bilden brukar man kunna måla upp. Hur viktigt och hur häftigt är det att det är lite av en familjehäst? Ja, men det blir ju en extra krydda, det tycker jag. Det märks på folket runt omkring också. Det känns som att det är många som hejar på en. Vad är historien bakom, om du ska förklara för tittarna här? Ja, lite kortfattat så pappa och en kompanjon till han köpte en föl från USA och tog några föl på den. Men valde att inte behålla den utan pappa sambo fick köpa den då och det var ju tur för oss för kort därefter så kom Lucifer Lane och resten är ju historia. Om du beskriver din roll i det hela, du kör ju hästen och kör ju inte så många travlopp men har varit med i de stora sammanhangen nu. Ja, precis. Nej, som sagt, träning och matchning lägger mig faktiskt i överhuvudtaget utan jag kör bara hästen i lopp. Så det har ju funkat bra hittills så då behöver vi inte ändra på något. Nej, jag menar det. Hur är han att köra då? Fantastiskt fint. Man brukar säga att det är som att köra bil och den parallellen kan man dra här också.
Det var ju ytterst nära att ni fick en riktigt stor seger i Sprintermästaren. Hur reagerade du efter det loppet? Ja, kort efter och några dagar efter så var det naturligtvis surt. Det var lite för nära för att man skulle kunna vara glad där och då. Men så här efterhand så tycker jag alla i kretsen gjorde fantastiska prestationer. Så att, nej, nu gläds man bara åt det. Hur är han att jobba med annars? Bra. Som sagt, jag träffar han tyvärr inte så mycket vardagen nu mer än när jag bor i Göteborg här idag. Men nej, han är en klok och fin häst, så att, tacksam att arbeta med. Jag förstår ni eller pappa att det här var en häst utöver det vanliga? Jag kunde ju höra att det var en bra häst naturligtvis då. Men sen så tyckte jag då när han började få de här tuffa loppen och han tog dem på rätt sätt, och det var väl då man förstod att han var riktigt bra. Funderar du någon gång så här, vad är det som har hänt egentligen? Nej, svårt att reflektera kanske. Det var väl då när det varit lite vinterträning och det varit lite uppehåll. Då kunde man reflektera över det. Och då, man får ta sina stunder också och tänka tillbaka och njuta lite. Vad tror du om dagens start då? Nej, jag tror alltid på bra chans när det gäller hand. Det är som sagt, det är fler än Perfect Spirit som är bra. Men jag är optimist på förhand. Lycka till, Johan. Tack så mycket. Lucifer Lane och övriga får ni se i TV4. 14.00 börjar sändningen. Klockan 18.00 så är det dagens dubbelsändning. Och jag har gjort ett system idag där jag har givetvis med Lucifer Lane. Dessutom har jag med både Really Express och Propulsion. Spikarna blir Kindy Kane, som jag tror är den bästa spiken för Veijo Heiskanen. Och dessutom Victory Kåsgård. Det är de båda spikarna som jag lutar mig mot. Och så dessutom är det ju jackpot idag. 37 miljoner kronor. Jag önskar alla er där hemma stort lycka till idag.